Hej och välkomna till läsläxan nivå 3. Vi kommer att ljuda varje ord. Det kommer vi göra ganska snabbt, för det här är trean, så det är lite svårare nivå. Vi ljudar ganska snabbt bokstavsljuden till ord. Sen blir orden till meningar. Nu kör vi. S-a-m-a-r. Sommar. D. Ett, det, är, s, och, m, är, sommar. Det är sommar. Sp, ök, is, spökis, t, yk, är, tycker, int, inte, och, m, om, s, och, m-a-r-e-n, sommaren. N-e-t-e-r-n-a, nätterna. B-l-i-r, blir. S-o-så. K-o-r-t-a, korta. D-o-då. D-e-t, det. Ä-r är, t, r, å, k, i, g, t, tråkigt, det är tråkigt, h, a, n, han, m, å, s, t, ä, måste, g, å, gå, och, l, ä, g, a, lägga, s, ä, g, säg, s, å, så, t, i, d, i, g, t, tidigt. Han måste gå och lägga sig så tidigt. Sp, ö, k, i, s, spökis. S, u, k, a, r, suckar. H, a, n, han. Ö, n, s, k, a, r, önskar. Att. D. Et. Det. V. A. R. Var. V. I. N. T. Ä. R. Vinter. H. E. L. A. Hela. T. I. D. E. N. Tiden. Han önskar att det var vinter hela tiden. Sommar. Det är sommar. Spökis tycker inte om sommaren. Nätterna blir så korta då. Det är tråkigt. Han måste gå och lägga sig så tidigt. Spökis suckar. Han önskar att det var vinter hela tiden. Nu är det din tur att läsa för mig. Jag kommer vara tyst och peka och du läser.
Jo, en sak till. När man läser en bok så är det väldigt viktigt att man förstår det man har läst. Så jag har en liten fråga till dig. Vad tycker spökis om sommaren? Tycker han den är bra? Tycker han att den är så? Eller tycker han att den är så? Tänk lite. Bra jobbat med läsläxan den här veckan. Lyssna gärna en gång till. Ju fler gånger du kommer att lyssna på den här och läsa läxan, ju mer flyt, ju bättre flyt kommer du få.